Ja, det har bekräftats att även Maxine Waters, demokratisk kongresskvinna från Kalifornien, att även hon fick en brevbomb, och det finns möjligen även Joe Biden, och man fruktar att även han ska ha fått. Så att det är alltså alla dessa personer som har fått brevbomber, alltså personer med koppling på olika sätt till det demokratiska partiet, från Barack Obama, för detta president, till multimiljardären och filantropen George Soros, som gett stora pengar till det demokratiska partiet genom åren. Någon misstänkt eller misstänkta, det har inte polisen än, men detta har såklart högsta prioritet för bland FBI. Det är ju synnerligen allvarligt när så högt uppsatta personer som både paret Obama och paret Clinton kunde ha utsatts för fara på det viset. För att vi ska klart för oss att bomberna kunde ha fungerat och de kunde ha dödat. Presidenten själv har ju fördömt den här attacken, men ett stort missnöje är ändå riktat mot honom, eller hur? Ja, alltså i sitt tal som han höll i Wisconsin så valde han att snarare gå till angrepp för medierna och uppmana dem att sluta med sina hårda angrepp och paralleller med historiska figurer, som han säger. Det låter mer som han kritiserar dem för kritik mot president Trump, men inte ett uns av självkritik. Alltså president Trump har ju i många tal och i Twitter gått till hårda angrepp själv. Han har även mer eller mindre uppmanat till våld. Så sent som i Montana så uttryckte han sin stora uppskattning för en kongresspolitiker där som för något år sedan gick till fysiskt angrepp mot en reporter på The Guardian. Och ett av målen igår var ju John Brennan, före detta CIA-chef, men brevet var adresserat till CNN, så det var där brevbomben upptäcktes och CNNs redaktion i New York fick utrymmas. Jeff Zucker, chef för CNN, sa tidigare att presidenten måste förstå att hans ord betyder något. Mats, vem eller kanske mer, vilken grupp kan tänkas vara avsändaren till de här bomberna? Ja, med tanke på att mottagarna alla har kopplingar till det demokratiska partiet, så är det väl närmaste hans att tro att detta är någon tokstolle på den yttersta högerkanten, kanske någon konspirationsteoretiker. Samtidigt har du populära konspirationsteoretiker långt ut på högerkanten med stor publik, som Alex Jones, som i sin första kommentar så säger Alex Jones, han tror minsann att detta är demokraterna själva som har genomfört den här operationen. Så att ja, sånt är dessvärre tonläget i ett väldigt polariserat USA.